Lite musik så ber vi att A-finalen kliva in, tack. Michelle, fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the firemen. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. Bana 1 simmar Ludvig Utterström, Njurunda. 2 Victor Svärd äger. 3 Felix de Santana Övik. 4 Marcus Jonsson SKK. 5 Samuel Sjökvist Njurunda. 6 Victor Kärnström Sundsvall. Och 7 Johannes Persson Luleå. Vi har då liten fördel, bana 6, Victor Kärnström. Nej, det är Marcus som sträcker fram sig först här, så när som på 200 delar, 27-61, 27-63. Det är väl Viktor och Marcus här som kommer att göra upp om titeln NM-mästare. Liten fördel, bana 6, Viktor från Sundsvall. Och vi har Viktor i mål där på 57-95, 58-74 på Marcus och Viktors värd 59-46. Det var de tre grabbarna i täten på 100 meter fjäril. Tack för det. Vi bjuder in på till prisutdelning för damerna.